Har Sverige plats för fler flyktingar? Ja. I princip inte. Vi ska vara mycket restriktiva nu. Ja, men absolut. Ja. Ja. Det går inte att säga ja eller nej på den frågan på det sättet. Nej. Vi är ett stort land med mycket utrymme. Men självklart måste vi också se till så att alla som kommer till vårt land också får bästa möjliga start och kommer in i vårt samhälle och kan få utbildning och arbete som krävs. Vårt flyktingmottagande kan inte vara dramatiskt större än våra grannländers, utan det behöver vara lägre än det har varit historiskt. Men vi behöver jobba med integrationen mycket bättre än vad vi gör idag. Sverige måste stå upp för asylrätten och se till att de människor som nu flyr från krig, förtryck och andra hemskheter ska få möjligheten att söka asyl i Sverige och Europa och få möjligheten att kunna stanna och bygga sin trygghet här. Nej, men det är klart att hela Europa gör nu allt vi kan för att hjälpa ukrainska kvinnor och barn som flyr från kriget i Ukraina. Och där har vi i Europa ett större ansvar än andra delar av världen eftersom vi är grannländer. Men ska Sverige ha en chans att klara integrationen av de som redan har kommit till Sverige, så kan det inte vara så att Sverige tar emot väldigt många asylsökande de kommande åren. Det är oerhört viktigt att vi står upp för alla de barn, mammor och pappor som flyr för sina liv på grund av den ryska invasionen i Ukraina till exempel. Jag tror ju att personer som söker asyl ska ha rätt att göra det i Sverige. Och har man asyl själv ska man få stanna i Sverige. Det handlar ju om att se till att vi har en fungerande integration. Med det sagt, vi har ju tagit emot många flyktingar från Ukraina nu under kriget. Och det har ju fungerat bra. Det är klart att nu har vi ett krig i vårt närområde. Och då har vi också ett annat ansvar att hjälpa dem som flyr därifrån. Alla har ett ansvar att se till att skapa en bra integration och motverka segregation. Och det går ju inte från ett håll till ett annat, utan det är ju vi tillsammans som ser till att skapa inkluderingen. Jag tror att det är bra om alla i Sverige talar svenska så man kan kommunicera bra med varandra. Jag tror det är bra om alla i Sverige är självförsörjande så man försörjer sig själv, betalar skatt så man kan hjälpa de som inte kan arbeta. Vi ska förvänta oss att alla i Sverige följer svensk lag. Det är bra om man lär sig att uppskatta de saker som Sverige har som är viktiga värderingar i Sverige, som jämlikhet och jämställdhet och barns rättigheter. Väldigt många människor som kommer från andra länder upplever en strukturell diskriminering, möts av rasism, möts av hatiska blickar. Och det måste vi som samhälle se till att jobba bort, att stå upp för människors lika rätt och värde, möjligheten till jobb, till språk, att vi också ställer krav. Är man i Sverige, har man möjligheten att jobba, då ska man också arbeta och få sin egen lön och därmed säkra sin egen trygghet. Ja, det krävs ju naturligtvis väldigt mycket, men det krävs ju dels att det finns en välkomnande attityd, att det finns någonting att välkomnas in i. Ett Sverige där vi är stolta för vårt land och våra traditioner och vår kultur, men där vi också välkomnar nya människor in som har andra synsätt, men där vi tillsammans kan bilda en helhet. Vi har ett stort ansvar att ta itu med diskriminering som det tyvärr finns för mycket av i Sverige. Jag kan förstå att människor som har ett utländskt namn eller ett utländskt utseende som söker hundratals jobb och aldrig blir kallad till intervju känner sig väldigt besvikna. Och så ska det inte vara. Alla människor ska ha chansen att bedömas utifrån sina kunskaper och erfarenheter och sina förmågor. Alla har det ansvaret, men det är klart att den som kommer till vårt land har ju också ett ansvar att integreras in i det nya samhället. Vi måste också skapa mötesplatser mellan människor. Människor som har kommit nyligen till Sverige och människor som har bott här länge. Och där vill ju vi också satsa på till exempel föreningar, idrottsrörelsen. Ansvaret ligger helt och hållet hos den enskilda individen som flyttar till Sverige. Att visa välvilja, visa på ambitioner att bli en del av majoritetssamhället. Jag tycker det är helt orimligt att man ställer krav på majoritetsbefolkningen eller de som är födda här med svenska föräldrar, att de på något sätt ska ta ett ansvar för en misslyckad invandringspolitik. Vi har ju alla ett ansvar i Sverige att vara schyssta mot våra medmänniskor, men också vara med och bidra. Vi har inte haft någon sån aktiv politik för att de som kommer hit ska anpassa sig till det svenska samhället, lära sig svenska, förstå det svenska sättet att leva, söka en egen försörjning och anpassa sig i största allmänhet. Utan här har vi ju haft en, menar jag, ganska naiv syn på att här kan man leva ungefär som man gjorde i sitt tidigare hemland.
Grunden är att alla har möjlighet att med och jobba och bidra till vårt samhälle. Då blir man ju också en del av samhället. Och ungdomar och barn som växer upp ser att föräldrarna är förebilder, är med och bidrar till samhället. Ser att man har möjlighet att leva ett gott liv i vårt land. Det tror jag är helt grundläggande. Det krävs att man kan språket. Man måste kunna svenska i Sverige. Där måste massor av kraft läggas ner ytterligare. Och vi tycker från Liberalernas sida att det är ett självklart krav för att kunna få erhålla ett svenskt medborgarskap. Sen krävs det att man förstår och kan ta till sig de värderingar som finns i Sverige. Och då, de värderingarna handlar ju om vår grundlag. Det handlar om föreningsfrihet, det handlar om jämställdhet, det handlar om tolerans, yttrandefrihet och så vidare. Det viktigaste är att de ekonomiska klyftorna mellan de som har lite pengar och de som har mycket pengar, att de blir mindre. Att vi får fler bostäder och hyresrätter till exempel på många fler platser, så att man känner att man kan flytta precis vart man vill. Och att just marknadsskolan försvinner, så att alla känner att de får en väldigt bra utbildning oavsett vilken skola de går på. Var och en som lever i Sverige bör ju vara en öppen och positiv samhällsmedborgare, det vill säga att möta människor med ett öppet sinne. Då kommer alla känna att man har samma chans i livet. Det är ingen som stoppar mig från att bli det där som jag vill bli.